Okej, välkommen allihopa. Välkommen till oss på Valfares Forum och våra kunskapsseminarier. Vi i Valfares Forum, vi är ju en oberoende aktör med basen i den brukade skogen. Vi är en katalysator och en plattform för att tillvarata och utveckla skogens alla resurser och driva frågor som vi anser kan ge tydliga resultat. Och därför så har vi bildat ett projekt som heter Swedish Biocredit Alliance och det har vi gjort tillsammans med ett antal huvudpartners. Och vi har kommit en bra bit på väg och det kommer vi att berätta mer om. Och jag lämnar över till Lisa och Martin som får ta vid här. God morgon allihopa. Vad roligt att vara här. Tack så mycket Maria. Det har bara rasat in anmälningar till det här webbinariet och det är vi otroligt glada för att intresset har varit så stort. Jag heter Lisa Wern och är projektledare för Swedish Biocredit Alliance. Ni kommer att få lyssna på mig lite kort här i inledningen och sen så kommer min kollega Martin Pilstjärna att ta över. Swedish Biocredit Alliance är ett projekt som är relativt nystartat. Vi kom igång här i slutet på förra året och i början på det här året. Och det kommer att löpa över 2 år. Och syftet med projektet är att ta fram strukturella och regelmässiga förutsättningar för att en marknad för biokrediter i Sverige ska vara möjlig. Det finns också en internationell organisation som tittar på ungefär samma sak, men globalt sett, som heter Biodiversity Credit Alliance. De är också kopplade till FN och vi har representation även i den gruppen, så att vi försöker suga upp allt som händer internationellt också. Ja, de som gör det här projektet möjligt, det är ju för det första initiativtagarna då, World Forest Forum, som Maria representerar. Men sen så har vi också tre partners som är Karlbo, Norra Skog och Södra Skogsägarna. Så att det känns ju fantastiskt. Men det är inte så att vi som redan är i projektet sitter på alla de här svaren, utan här behöver vi samskapa. Och det kommer vi återkomma till i slutet av det här webbinariet. Vi behöver vara många som tycker och tänker om den här utvecklingen för att den ska komma till stånd på bästa sätt. Ja, Martin, jag tror vi drar igång presentationen. Så inleder jag lite kort den och sen får du komma in. Så, ja, ni är ju då på ett webbinarium där vi ska prata om biokrediter. Och jag tror alla i det här digitala rummet känner till den negativa trenden för biologisk mångfald. Ipbes pratar ju om att omkring 1 miljon växter och djur hotas av utrotning och omkring 80% av EUs naturliga miljöer är hotade enligt EU själv. Och som sagt, det här är ju ingen nyhet. Men det som är nytt, det är att man börjar prata om de här frågorna och adressera dem på ett helt nytt sätt. Vi har flera internationella överenskommelser, bland annat Kunming-Montrealavtalet som slöts i Montreal i december 2022, där det finns ambitiösa målsättningar globalt. Sen har vi EUs restaureringslag som innebär att medlemsländernas natur ska återskapas. Och en rad andra EU-policies som vi återkommer lite till senare. Men det som är nytt, skulle jag säga, det är att vi börjar prata om biologisk mångfald ur ekonomiska termer. Och där har Europeiska centralbanken och World Economic Forum legat i spetsen. Och de varnar för de stora riskerna som biodiversitetskrisen för med sig för ekonomin. Och enligt World Economic Forum, ska jag säga, det är mycket forum här. De släppte ju sin senaste riskrapport här på mötet i Davos i januari. Och där är biodiversitetskrisen en av de värsta riskerna för ekonomin de kommande 10 åren. Tittar vi på 10 toppriskerna så är 5 relaterade till klimat- och miljörisker. Och de säger också att ungefär hälften av världens samlade BNP riskeras om vi inte adresserar de här frågorna kraftfullt nu. Så att det är ju ingen munter läsning som den här rapporten är. Men jag tror ändå att själva
utvecklingen av frågan, att man börjar prata om den ur flera aspekter, gynnar frågan och adresserar dess vikt. Så ja, då kommer vi in lite mer på näringslivets roll i det här arbetet. Biologisk mångfald har ju tidigare uppfattats som en fråga enbart för experter, men nu börjar den bli central för hela näringslivet. Och EUs policies som presenteras i den här gröna bubblan till höger i bild, det är liksom ett sätt att göra det aktuellt för hela näringslivet. Och företag påverkas ju väldigt mycket av de här policyerna som håller på att rullas ut nu. Det handlar ju bland annat om riskbedömning, tillgång till kapital, man ska redovisa sin påverkan och ha koll på hela värdekedjan. Det handlar om markexploateringsfrågor, jord- och skogsbruk, etc., etc. Så det här gör ju biodiversitetsfrågan till en ägar- och ledningsfråga för näringslivet. Världsnaturfonden släppte en otroligt intressant rapport förra året som heter Swedish Businesses and the Biodiversity Crisis. Den tycker jag ni ska bläddra i om ni inte redan har gjort det. Den visar att många svenska företag underskattar sin egen påverkan på biodiversiteten. Så det är ju ett ganska stort kunskapsglapp inom de här frågorna. Vi har liksom haft fullt upp med att adressera klimatfrågan. Tittat enbart på den, men nu seglar den här upp som ytterligare en otroligt viktig fråga och de samexisterar ju på väldigt många sätt. Så företag behöver ju jobba reaktivt både i den egna verksamheten, kartlägga sina värdekedjor, jobba med aktiva insatser, försöka minska sina avtryck så mycket som möjligt. Men på sikt kommer man även att behöva jobba proaktivt och bidra till rikare biologisk mångfald även utanför den egna värdekedjan. Och nu lämnar jag över då till Martin Pilstjärna som är min projektkollega i Swedish Biocredit Alliance. Varsågod Martin. Ja, men tack så jättemycket Lisa. Jätteroligt tycker jag att det här har blivit av, det här webbinariet och att det har varit så stort intresse för den här frågan. Lite kort introduktion om vem jag är. Jag är ju anställd på ett företag som också är med och en av grundarna till SBA-alliansen, Swedish Biocredit Alliance. Och är i grunden ekolog och har jobbat i ganska många år med hållbarhetsfrågor, naturvårdsfrågor, miljöfrågor inom skogsnäringen framför allt. Det här är ett jättespännande initiativ som vi tror väldigt starkt på. Som Lisa sa så är det ju någonting som är ju under utveckling och successivt så försöker vi nu att bygga en organisation som kan göra det möjligt för oss att skapa strukturella förutsättningar för den här marknaden som ska utvecklas. Jag tänkte berätta kort lite grann först om vad en biokredit kan, hur den kan beskrivas, vilken funktion den kan ha, vilket syfte biokrediten fyller egentligen idag. Och sen så tänkte jag berätta lite grann om det regelverk som håller på att utvecklas och färdigställas just nu som beskriver hur ett biodiversitetsprojekt ska designas och utformas för att kunna då fungera som ett trovärdigt instrument. Och vi kan inleda med att beskriva en biokredit eller en biodiversitetskredit som ett typ av certifikat som ska representera en mätbar additionell positiv insats för biologisk mångfald som sker inom ramen för ett specifikt projekt under en bestämd period. Det är en ganska lång mening, lång definition, men det centrala här är att det är en insats som ska vara så att säga additionell och vi kommer att komma in på lite längre fram hur det definieras, men det ska vara ett projektspecifikt insats som kan mätas och som kan följas upp och där man i efterhand kan konstatera en tydligt positiv inverkan på den biologiska mångfalden. Det här är alltså ett helt frivilligt system. Man ska ju se det här som ett innovativt och nytt verktyg för ökad privat finansiering av biodiversitetsförbättrande åtgärder. Och det här ska ju ses som ett komplement till andra befintliga etablerade naturvårdsverktyg som formellt skydd, till exempel i form av naturreservat och nationalparker och biotopskydd och sånt. Det här är inte meningen att vi tänker oss inte att det här ska ersätta de etablerade fungerande naturvårdsverktygen
verktygen, utan det här är ett viktigt komplement, tror vi. De här biokrediterna är ju, den här marknaden, den bygger ju givetvis på att det finns en trovärdig, tydlig tredjepartsverifieringsmekanism som gör det möjligt för köpare av biokrediter att faktiskt känna stark tillit till att biokrediten betyder någonting, att det är på riktigt, så att säga, ett faktiskt mervärde för den. Och tänkte bara kort i några bilder beskriva bakgrunden och lite motivet till biokrediterna från lite olika infallsvinklar. Jag kan ju liksom redan nu förvarna er alla att det här kommer att bli en överflygning som är lite utzoomad. Vi kommer kanske inte kunna borra i alla detaljerna. Så är det så att man efter presentationen känner att man har någon specifik detaljfråga som man ligger och ruvar på, så går det givetvis jättebra att kontakta mig eller kontakta Lisa för ett samtal kring någon specifik fundering man har om det här. Men om vi zoomar ut och tittar utifrån ett globalt perspektiv, så tror jag att de flesta som är med här idag är ganska medvetna om att det finns en del oroväckande trender för biologisk mångfald som måste brytas. Till exempel så var det väldigt tydligt i den här WWF:s Living Planet Report, alltså där man för några år sedan, 2 år sedan, så, eller för ja, 2 år sedan, så pekade man ut en väldigt oroväckande negativ trend för mångfald som pekade bortåt nästan 70% i minskning av olika utvalda djurgrupper, ryggradsdjur, från 1970-talet fram till 2018. Så det var en dramatisk minskning av den viktiga stora artgrupper som presenterades. Och sen efter det så har det ju hänt en hel del saker. På den globala politiska arenan så har vi ju till exempel fått ett globalt ramverk för biodiversitet som ju då beslutades i Montreal på det stora COP15-mötet. Där så tog man fram väldigt ambitiösa mål för bland annat återskapande och skydd utav livsmiljöer viktiga för biologisk mångfald. Man pekade också specifikt ut behovet av nya innovativa finansieringsmodeller för biologisk mångfald. Jag har klippt in en text här som ni ser att man nämner till och med begreppet biodiversitetskrediter. Vi har ju också flera olika initiativ som Lisa var inne på inom EU som handlar om att man vill se en ökad takt när det gäller inte bara skydd av natur, men även restaurering, alltså återskapande av förlorade livsmiljöer som ska då återskapas i en viss takt. Allmänt kan vi ju säga att det finns idag, jämfört med för kanske 20 år sedan, så finns det en betydligt bättre förståelse bland många företag att den biologiska mångfalden är ju inte enbart en kosmetisk fråga, utan det handlar också direkt om faktisk påverkan på många viktiga produktions- och försörjningssystem som är beroende av biologisk mångfald. Konkret så brukar man ju ofta lyfta fram betydelsen av pollinering till exempel inom jordbrukssektorn. Så att det finns en ganska, ganska bra förståelse idag för behovet. En annan ingångsvinkel i den här frågan, när man ska försöka förstå varför det här kan vara ett viktigt komplement, det är ju just den här frågan om själva finansieringsgapet för naturvård. Och det finns ju lite olika uppskattningar som har försökt beskriva hur stort det här finansieringsgapet är utifrån det behov som finns av skydd och skötsel och restaurering. Och en av de här uppskattningarna kom fram till en siffra som ni ser där, som är alltså 700 miljarder dollar per år. Alltså. Det är där som många av de här uppskattningarna landar. Någonstans mellan 300 och 800 miljarder dollar per år globalt sett, då, givetvis. Så det innebär att utifrån det behov som finns av skydd och restaurering av natur, och om man då jämför det med det befintliga inflödet av pengar i systemet, så saknas det enormt mycket pengar för att kunna då möta upp det här finansieringsbehovet. Så det är ju också ytterligare en anledning till varför man sneglar på nya modeller som utvecklas för liksom, privat finansiering av naturvård. Och det är i det här kontexten som vi ser att biodiversitetskrediterna och det system som vi jobbar med, den mest bra, fyller en jätteviktig funktion.
Och vi kan ju relatera det här direkt till våran situation i Sverige när det gäller skydd utav skog med höga naturvärden. Så har vi ju då ett system som bygger på skattefinansierad formellt skydd som ju är väldigt känsligt för vilken politisk ledning vi har i landet och hur man prioriterar olika satsningar och naturvård kontra andra åtaganden. Och vi är ju, tror jag, de flesta är nog medvetna om att det finns även i Sverige ett finansieringsgap som är väldigt betydande. Det här kommer till uttryck inte minst när det gäller frågan om ersättning av områden med höga biologiska värden för privata skogsägare till exempel. Att idag så kan det ta väldigt, väldigt lång tid för en skogsägare att få ersättning för ett område man vill lösa in som har en väldigt höga naturvärden. Utifrån den här vinklingen så tror vi absolut att det här verktyget med biodiversitetskrediter kan absolut avhjälpa en del av det här gapet. Tittar vi utifrån företagarperspektivet så är ju många av er som är med idag säkert medvetna om att det ställs helt andra krav idag på företag när det gäller att dels kunna då definiera sig själva och sin verksamhet som miljömässigt hållbar. Där har vi ju till exempel taxonomin som har varit väldigt viktig och som har ställt ganska tydliga krav på företagen för att deras verksamhet ska kunna klassificeras som hållbar. Vi har ju också ramverket kring hållbarhetsrapportering och de direktiv som har utvecklats och de standarder som har tagits fram för hållbarhetsrapportering. Så arbetet med CSRD sitter ju säkert många av er på företagen med dagligdags och funderar på hur man ska göra på bästa sätt. Men det är väldigt tydligt i den här standardiseringsprocessen som CSRD är ett uttryck för att man vill se tydligare rapportering, mer ökad transparens hos företagen i vad man faktiskt gör för biologisk mångfald och hur den egna verksamheten påverkar biologisk mångfald och vad man faktiskt gör för att exempelvis återställa eller bevara. Det finns också väldigt intressanta initiativ, till exempel där olika intressenter går samman globalt för att ta fram metoder och ramverk för att hjälpa företag att göra den här typen av rapportering mer integrerat i den egna hållbarhetsrapporteringen. Och där har vi till exempel Task Force on Nature-related Financial Disclosures, NFD, som är ett sådant samarbetsprojekt som är väldigt viktigt. Och som lite grann som Lisa berättade så jobbar vi ju i SBA-nätverket väldigt mycket med att helt enkelt börja från grunden bygga upp en struktur för en svensk marknad och en svensk handel med biokrediter. Utgångsläget är att vi i Sverige anser att vi har, och Norden generellt sett anser vi att vi har ganska goda förutsättningar för att kunna bedriva den här typen av handel. Vi har ganska god tillit mellan marknadsaktörer. Vi har fungerande institutioner, myndigheter som vi kan lita på. Vi har relativt låg konfliktnivå när det gäller till exempel relation mellan lokalsamhällen och olika typer av verksamheter. Så tittar man globalt sett så har vi i Sverige unikt goda möjligheter att kunna på ett effektivt sätt bedriva den här typen av handel. Vi tror att det är oerhört viktigt att skapa tydliga regelverk givetvis. Och det är ju en prioriterad uppgift för SBA att ta fram tydlig standard för sådana här projekt, biodiversitetsprojekt, men också tydlig vägledning för hur den här handeln ska gå till, vilka som kan köpa och vilka som kan sälja, under vilka förutsättningar som handeln får ske. Och hur man då så att säga skapar transparens i de här transaktionerna så att den utomstående betraktaren ska kunna förstå hur de här transaktionerna går till. Vi ska också lyfta fram att det här hela grunden till det här arbetet med att ta fram en standard för biodiversitet härstammar från ett forskningsprojekt som är pågående och som leds av Alexandra Holmlund. Det är en kollega till mig på Falbo som jobbar med att ta fram och definiera och beskriva hur de här finansieringsmodellerna kan öka biologisk mångfald kan utformas. Jag vill också nämna att vi, även om vi befinner oss i en uppstartsfas, så
har det hänt en hel del senaste tiden och som ett resultat av forskningsprojektet på SLU så genomfördes det våras en första transaktion där biokrediter faktiskt såldes från en säljare som i det här fallet var Torslanda Spanskog och som sen köptes av Swedbank. Och det är vi väldigt stolta över, det här pilotprojektet. Och vi lär oss väldigt mycket av det här pilotprojektet och vi kommer också, som jag kommer att prata om i slutet, initiera ett antal nya pilotprojekt här under året som också ska hjälpa till att förfina och utveckla systemet med biokrediter. Och en värdegrund som vi har i SBA är ju att vi drivs mot att ökad nytta för biologisk mångfald. Vi vill att, som jag sa inledningsvis, att det här systemet ska ersätta och på ett effektivt sätt de befintliga former för skydd och skötsel som vi har idag. Och att vi vill att det här ska vara investeringar som görs i projekt som inte annars hade kommit till stånd. Så att det blir en tydlig fokus på mervärde. Som jag sa så hade vi ju den här pilotprojektet med Orsa Besparing och Swedbank. Det var väldigt, väldigt värdefullt för vår del att Swedbank som köpare av biokrediter tog det här steget och var väldigt, väldigt modiga kan man säga och ville testa det här. Och för deras perspektiv så det fanns en hel del tankar och ingångar från Swedbanks sida och man var väldigt intresserad av att följa och är fortfarande intresserad av att följa utvecklingen av den här typen av ekonomisk produkt. Och sen också givetvis är ju det här ett väldigt bra sätt för Swedbank att kunna visa ambition och visa att man har en tydlig mål om att bidra till positiv utveckling. Och säljaren i det här pilotprojektet, Orsa Besparingsskog, var ju väldigt måna om att poängtera att man ser det här som ett väldigt spännande och intressant projekt och att det är en ny affärsform för dem som kan då komplettera de traditionella produkter man producerar i skogen, rundvirke, biobränsle. Och att man genom det här pilotprojektet kan få en bättre förståelse för vilka möjligheter de här kan innebära för dem som en skogsägare. Ja, vi har ju snuddat lite grann kring det här begreppet biologisk mångfald och det kan vara bra att bara kort stanna upp. Det är ju ett begrepp som beskriver, jag tror att flera av er som är med idag har koll på det här, men det är ju ett begrepp som ska beskriva biologisk variation på olika skalor. Ofta brukar man lyfta fram att biologisk mångfald kan betyda en variation i livsmiljöer i landskapet. Det kan vara mängden av olika arter, sammansättningen av olika arter. Det kan också vara inom en art, inom en population kan det handla om att en genetisk variation kan vara väldigt viktig och bidra till biologisk mångfald. När vi pratar i skog då, som det här systemet framför allt är designat för i skogliga miljöer, så är det ju ofta förekomsten av känsliga hotade rödlistade arter, men också biotoper och livsmiljöer som är väldigt varierade, rika på olika typer av strukturer i skogen. Ofta handlar det om död ved och en åldrande gamla träd, en varierad skoglig beståndsstruktur och så vidare. Det vi brottas med mycket i Sverige idag är ju att vi har en ganska hög intensitet i brukandet av skogen och ett brukande som till stor del är ganska ensidigt och vi tror att det här arbetet med biodiversitet kan fylla en viktig roll i att motverka en del av de negativa trender som vi ser i skogslandskapet, till exempel när det gäller att återskapa nya livsmiljöer och kanske också att skapa en mer varierad skog. Det här är en skiss som ska förhoppningsvis göra det lite tydligare i vilka element som finns i den här framtida marknaden och som sagt så har vi på den vänstra orangea, den gulorangea bilden ska vi beskriva den som aktören som levererar krediter och det är ju en skogsägare som med hjälp av en projektutvecklare eller på egen hand tar fram och beskriver ett projekt
som är definierat areellt, en viss avgränsad areal som ingår i projektet och där man sedan med hjälp av tydliga måltal definierar syftet med projektet. Och som sedan i andra ändan då ska köpas av något företag som tycker och finner värde i att investera i det specifika projektet. I ovankant på bilden så ser vi så står det styrning och det handlar ju om att vi det här systemet med att köpa och sälja krediter måste ju regleras på olika sätt. Vi måste ha tydliga regelverk för hur projekt ska designas och utformas, hur de ska följas upp av tredje part. Det görs en väldigt massa bedömningar och det fattas beslut av ägare eller projektutvecklare. Och det är viktigt för trovärdigheten att köparen kan känna sig trygg i att allting följer regelverket fullt ut. Så köparen ska känna sig väldigt trygg i att en investering faktiskt betyder någonting. Så validering och verifiering av projekten tror vi är helt avgörande för trovärdigheten. I botten av den här bilden, som är ju kraftigt förenklad givetvis, så ser man att det står administration och det betyder ju alltså att vi måste också ha andra funktioner, stödfunktioner i det här systemet som handlar till exempel om registerhållning så att utomstående kan på ett lätt sätt förstå och se hur de här transaktionerna går till och vad projekten har för mål. Och det kan man säga som komplement till förra bilden att SBAs roll handlar ju väldigt mycket om att skapa förutsättningar för de här olika elementen och pusselbitarna att kunna fungera på ett bra sätt. Så det är en jätteviktig del. Definition och scope. Vi ska zooma in lite och bli lite mer detaljerade här. Biokrediterna ska vi ju se i första hand som en frivillig produkt som ska göra det möjligt att demonstrera att man har en ambition om att vara nettopositiv. Det är inte i första hand en kompensationsprodukt för en direkt negativ påverkan man själv. Så i dagsläget är det ett instrument som mer handlar om att beskriva det man gör så att säga, utöver kompensation. En biokredit definitionsmässigt är en hektar skogsmark med additionella naturvårdsinsatser. Kommer tillbaka till det blir alldeles strax. Men det innebär att vi har valt den här definitionen för att göra det väldigt lätt och enkelt att förstå när man pratar om krediter. Att man kan direkt relatera en mängd kredit till en specifik areal. Det kan också göra det lättare när man ska rapportera om sin påverkan på biologisk mångfald, sin positiva påverkan då, att man har den här definitionen som gör det enkelt att översätta en viss mängd krediter till en viss areal. Det finns i den här standarden för biodiversitetsprojekt så finns det tre olika huvudaktiviteter man kan välja. Det kan handla om skydd och skötsel av områden med höga naturvärden. Det kan vara biotoprestaurering och det kan vara variationsskapande skötsel som är alltså anpassad skötsel där det finns en betydligt högre ambition om att nyskapa naturvärden eller att ta extra hänsyn till exempelvis förekomst av rödlistade arter. Så att man gör så att säga mer än vad man hade behövt göra under ett normalt scenario. Projektperioden kommer att variera någonstans mellan 20-49 år normalt, men inte projektet får alltså inte vara kortare än 20 år. Och att i dagsläget så har vi faktiskt ett krav på att man ska vara certifierad enligt något av de två stora systemen som finns FSC och FSC. Och som sagt, den här standarden som är under utveckling syftar ju till att skapa tydlighet för projektutvecklare i hur projekten ska designas och utformas. Avgränsningen just nu är ju primärt att det rör sig om skogsmark och givetvis då insprängda våtmarks- och vattenmiljöer, men att det i första hand handlar om skog. Den här standarden tar ju upp flera olika delar, dels vilka grundkrav som gäller för den som vill ge sig in i ett biodiversitetsprojekt, som skogsägare till exempel eller projektutvecklare. Den tar också upp vilka metoder man kan använda sig av för att kvantifiera biologisk mångfald och hur
uppföljning står till under perioden. Sen behövs det ytterligare regelverk och det här är någonting som vi jobbar med just nu att ta fram också standards och vägledningar för tredjepartsverifieringen. Hur ska det gå till? Vem får vara tredjepartsverifierare? Vilken kompetens måste man ha som en utomstående extern tredjepartsrevisor som kan godkänna, validera och verifiera projekt? Det behövs också vägledning för prissättningsmodellen. Vi har tagit fram i det här standardarbetet en vägledning kan vi säga för hur prissättning kommer till. Kommer tillbaka till den, men det måste också finnas ett visst utrymme för en förhandling mellan köpare och säljare i den modellen. Så vi ser det mer som en vägledning. Och den här standarden just nu färdigställs i en ny version efter en extern granskningsprocess vi har genomfört här under vintern. Där ett antal experter har fått granska och kommentera ett utkast till standarden och vi har fått in väldigt mycket värdefulla synpunkter från dem. Så just nu så färdigställs en ny version av bioklimatstandarden. Ja, vi kommer in på det här med funktionalitet som vi ser som ett oerhört centralt grundkrav i projekten. Och väldigt, väldigt förenklat kan vi säga att additionalitet, det handlar om att de positiva effekterna som uppstår för biologisk mångfald, de ska vara projektspecifika, de ska inte så att säga uppstått ändå i avsaknad av projektet, utan det är någonting som görs i projektet som innebär att du får en faktiskt mer värde för biologisk mångfald. Och det här handlar ju väldigt mycket förstås om att skapa en trygghet för köpare av biokrediter, att man kan känna att investeringen man gör i biodiversitet faktiskt ger någonting, skapar någonting som inte hade uppstått ändå i avsaknad av projektet. Och då finns det, vi har tagit fram ett ramverk för hur man ska definiera additionalitet i standarden. Det handlar om att i grunden så finns det vissa typer av områden som man kanske ändå redan har finansiering för. Det kan vara formellt skyddade områden. Det kan vara områden som du som certifierad skogsägare måste undanta, som där det inte finns någon handlingsfrihet. Den typen av miljöer är också undantagna. Det kan vara områden där det finns förelägganden, specifika förelägganden enligt en viss lagstiftning, artskyddsförordning till exempel. Sen har vi bild som bara visar ett ganska tekniskt detaljerad bild, men det är bara för att få en känsla för hur det här med mätning går till och kvantifiering. Så baseras ju alla de här projekten på en initial inventering som görs i projektområdet för att beskriva och kvantifiera den biologiska mångfalden vid projektstart. Och den kallar vi basinventering och den har egentligen två syften. Det ena är att skapa ett underlag för en värdering av krediten, en ekologisk värdering av krediten. Och det andra syftet är ju att skapa referensvärden för de målparametrar eller KPI:er som ska definieras inom projektet. Det kan till exempel handla om att man vill i ett visst projekt skapa en mer varierad struktur på skog. Man kanske vill ha en mer vissa typer av strukturer, dödlighet kanske, av olika kvaliteter. Och då är det någonting som man i ett projekt måste definiera och sätta måltal på och som sen projektet ska utvecklas mot. Och där man då så att säga hela tiden ska förbättra sig i förhållande till de definierade måltal man satt i projektet. Den ekologiska värderingen är ju en process som baseras på någonting som kallas biodiversity score, som är alltså ett faktiskt värde som du får efter en provytevisa inventeringen som görs. Som sen kompletteras med ett antal strategiska värdepoäng som handlar om olika typer av förutsättningar som kan finnas och som är särskilt gynnsamma för att projektet ska kunna bli lyckosamt. Man slår ihop
strategiska värdepoäng med den här biodiversitetspoängen från provinterisinventeringen. Då får man utifrån en viss formel så får man en relevansfaktor som sen då ska användas som ett underlag vid värdering av projekt Löde. Det här är ju en bild som bara ska visa ett antal viktiga aktiviteter under projektet. Det finns många andra saker som kommer till, men om vi tittar på boxarna ovanför den svarta pilen så har vi givetvis då initialt i projektet en fas där det sker förberedelser av olika slag. Det kan vara inventeringar, basinventeringar som jag nämnde. Det kan vara framtagande av måltal. Det är framtagande av projektplaner, uppföljningsplaner med mera. Sen så ska ju då nästa steg bli att specifikt ta fram projektets måltal och KPI som man ska arbeta mot och ska uppfyllas. Och när det här är klart så ska en tredje part komma in och validera då projektet. Och då går det ju till så att en tredjepartsrevisor granskar projektplanen, granskar just stickprovsfält, bedömer om de här olika projektområdena kan anses vara relevanta utifrån standarden formulerad. Och om den här valideringen blir godkänd så innebär det att projektet kan börja leverera krediter, det kan frisläppas krediter till en köpare då. Sen om vi går ner under pilen så har vi också löpande ett antal aktiviteter som måste ske i den här projekten och då givetvis så ska man ju, är man förpliktigad att följa sin projektplan och de åtgärder som ska utföras i sitt projektområde. Det kan ju till exempel handla om att man gör riktade åtgärder för att restaurera biotoper som kanske är tidsatta också inom projektet och då givetvis så ska ju de genomföras. De ska också följas upp. Dels av projektutvecklaren, men sen givetvis också av tredje part. Och då blir det någonting vi kallar verifiering som sker, som ska ske vart femte år. Och det är återigen då en tredje part som kommer in och granskar att projektplanen följs, att åtgärdsplanen följs, att uppföljningar görs, att utvecklingen mot måltalen är gynnsam. Och om det då inte uppstår några allvarliga problem så kan man då efter den här återigen då släppa krediter. Det ska också göras en årlig självutvärdering av projektägaren då, en del skogsägare, som helt enkelt fyller i och skickar in och intygar att projektet löper enligt plan. Och som sagt, validering, verifiering. Man kan inte understryka vikten nog av tredjepartskontroll här. Det handlar ju som jag sagt tidigare väldigt mycket om att skapa en trygghet för köpare. Att veta att det här är på riktigt och det sker en noggrann kontroll av en utomstående tredjepart. Av att de här projekten följer projektplanen, att de löper på som planerat. Det är också viktigt att man gör en kvalitativ bedömning, att tredje part gör en kvalitativ bedömning av de måltal som definieras i varje projekt. Så att det också är det mest relevanta naturvärdena och biodiversitetsvärden som faktiskt gynnas och utvecklas i varje projekt. Och skulle det visa sig vid en kontroll, dels initialt men också löpande att projektutvecklare, projektägare inte gör det man ska göra, alltså man genomför inte åtgärder idag, då kommer inte den här krediten kunna frisläppas. Då blir det då fryser man helt enkelt den kreditfrisläppningen. Och kostnadsberäkning av krediter, vi ska väldigt, väldigt kort snudda vid det. Prissättningsmekanismen som jag sa, här är det ju lite mer olika typer av komponenter som är viktiga att beakta. Och vi har ju liksom inget marknadspris på en kredit i Sverige idag. Det är ju annorlunda jämfört med marknaden för krediter, väldigt annorlunda. Och det finns ett antal aspekter som ska vägas in när priset sätts. En är ju projektkostnaden.
Vad är det för kostnader som kan direkt relateras till de åtgärder som måste göras? Vad finns det för kostnader för inventeringsarbete till exempel? Det är ju givetvis så att det är ju konsulttimmar för naturvärdesinventerare som ska vägas in. Och sen givetvis uteblivna intäkter i ett scenario där man då hade kunnat avverka en skog, men istället väljer att skydda den. Så det finns en projektkostnad per hektar som ska vägas in i prissättningen. Och sen ska den då också kombineras med den naturvårdsbiologiska relevansen i projektet, som ju definieras av en relevansfaktor. Jag ska inte gå in i alla detaljer här, men det handlar egentligen i grunden om att projekt som kan anses vara särskilt relevanta, bevarande biologiskt relevanta, naturvårdsbiologiskt relevanta, de ska kunna, i de fallen ska det kunna innebära påslag i projekt på kreditpriset. Om man är säljare av en kredit som kommer från ett område som är väldigt, väldigt relevant för gruppen, så kommer det att innebära ett påslag. Och här hade vi egentligen bara en kalkyl som kan visa på hur man väldigt, väldigt enkelt kan beskriva projektkostnader, och där man då ställer två scenarier mot varandra. Ett där man bedriver ett normalt skogsbruk utifrån till exempel den skogsbruksplan man har, och sen ett som innebär att man alternativt scenario där man istället producerar och säljer biodiversitetskrediter. Sen så kommer man då givetvis få en skillnad mellan de här två scenarierna, och det är alltså en del av den här kostnaden man ska gå in i som en del i beräkningen av krediten tillsammans med övriga kostnader. Bra, då har vi kommit till punkten som handlar om vad som är på gång härnäst nu inom SBA. Då är det ju ett antal olika saker här. Givetvis, jag tror Lisa var inne på det lite grann inledningsvis, men vi söker givetvis medlemmar och partners i SBA-nätverket. Vi kommer nu under våren och säkerligen hösten också ha ett antal sådana här webbinarier där vi försöker nå ut till företag och olika organisationer som är intresserade av att vara med och bidra med kunskap och med expertis för vidareutvecklingen av det här systemet. Som jag sa, så vi kommer att fastställa och färdigställa regelverk här under våren. Vi har haft en peer review-process. Vi kommer att arbeta in en hel del synpunkter som vi har fått. Vi kommer särskilt att försöka engagera potentiella köpare för arbetsgrupper och för webbinarier där vi vill aktivt ta del av information och ta del av synpunkter från potentiella köpare. Vi tror att det finns en viktig poäng där i att vi tar stor hänsyn till köpare när vi designar och utformar det här systemet för biokrediter. Och vi vill därför verkligen understryka att vi är otroligt intresserade av företag som ser det här som en möjligt verktyg för dem att visa ambition. Vi vill gärna ha mycket kontakt med företag för att förstå också hur vi kan anpassa det här systemet på bästa sättet. Vi kommer att jobba med att ta fram validering, verifieringsstandards, alltså hur de här trepartsrevisionerna ska gå till. Vi kommer att utveckla vägledningar, rekommendationer för handel, prissättning och hur man kan marknadsföra krediter. Arbetsgrupper håller på att tillsätts just nu. Vi har en kring verifiering. Vi har planer på att tillsätta tre arbetsgrupper till under året. En ska specifikt handla om kundens behov. Och där vill vi givetvis få in många företag. Vi kommer att också ha en arbetsgrupp med datainsamling, kvantifiering, teknisk utveckling. Men också för en som handlar specifikt om regler för handel. Jag ska också nämna att vi har en storsatsning det här året som ska mynna ut i ett försäljningsevent. Där vi inledningsvis kommer att alltså utifrån den här uppdaterade standarden för biodiversitetsprojekt kommer vi att ta fram ett antal nya pilotprojekt eller tidiga projekt
som ska presenteras i slutet av maj, ett WFF-event i Grane. Och de här projekten sen ska förhoppningsvis kunna matcha ihop säljare och köpare, och sen under hösten så ska vi uppmärksamma de här förhoppningsvis genomförda affärerna vid ett särskilt event som kommer att gå ut specifik information om datum för det eventet. Men vi vill med hjälp av de här försäljningsmötet uppmärksamma den här marknaden och de satsningar och ambitioner som vi har. Vi kommer också att ha den 18 april så kommer vi ha ett specifikt webbinarium för företag och tänkbara köpare av bil, där vi enbart kommer att diskutera och svara på frågor kring hur det här systemet kan passa in i olika företags hållbarhetsarbete. Så det vill jag verkligen trycka på 18 april, alltså ha ett liknande webbinarium. Och vi kan ju lägga till där att alla ni som har varit med här idag kommer att få inbjudan till både det webbinariet den 18.4 och webbinariet den 30.5. Och ni kommer också få presentationen och inspelningen av det här webbinariet. Jättebra, tack Rita. Vad bra, nej, men då stoppar jag delningen där och jag tror att vi hade väl lite tid för frågor nu. Ja, och det har rasslat in frågor här i chatten och det är vi superglada för. För det är svårt för oss att vara tankeläsare. Så vi börjar med en från Malin här, som vi också fått en kommentar på. Men det vore intressant att höra vad du säger, Martin. Får skogsägaren alla pengar för krediten vid projektets start eller löpande under projektperioden, för finansiering av åtgärderna? Och då har Per, jag tror han är från Orsa Besparingsskog, skrivit här. Ersättningsmodellen blir en överenskommelse mellan säljare och köpare. Vad tänker du, Martin? Jo, men så är det ju. Vi förordar ju visserligen en modell där vi har en årlig betalning för att vi ser att det skapar en trygghet och säkerhet i projektet att inte liksom betala allting inledningsvis, utan att det finns någon typ av årsvis kontrollpunkt och att uppstår det stora problem i ett projekt så kan man ganska snabbt frysa en utbetalning till exempel. Så att de årsvisa utbetalningarna fyller en funktion i att de minskar risken för köparen. Men givetvis kommer det här att detaljerna i uppläggen kommer ju kunna specificeras i specifika avtal med köpare. Perfekt. Vi får alla komma ihåg att det här är ju en form av innovations- och utvecklingsprojekt, så vi kanske inte har svar på alla frågor. Nästa fråga är från Annika. Vem gör baslinjeinventeringen? Eller rättare sagt, vem gör värderingarna, Martin? Ja, jättebra fråga tycker jag. Och det är ju i de här tidiga projekten och det vi har varit på nu är det ju så att det ska ju vara en professionell inventerare som gör det här. Så att det kan i många fall, jag tror att det kommer bli så att projektutvecklaren är ju en professionell konsult eller en inventerare som kan utföra den här inventeringen på ett väldigt detaljerat sätt. Och det här är någonting också som vi kommer att ställa tydliga krav kring, att vilken kvalifikation du måste ha för att kunna göra en basinventering. Och det är ju också otroligt viktigt för trovärdigheten. Och sen så ska ju de här basinventeringarna och de ska ju sen då kontrolleras av tredje part också. Så skulle det vara ett problem med att det finns någon som vill så att säga manipulera inventeringsdata, man vill på olika sätt försköna tillståndet för att få en bättre bild, så kommer det att fastna i den här valideringsrevisionen som görs av tredje part. Perfekt, tack. Det här är på samma tema då från Erik. Namnet linjeinventering leder tanken till en inventeringsmetod, men jag uppfattar att det är ett sätt att beskriva utgångsläget. Rätt tolkning? Frågetecken. Bra ordval? Utropstecken. Nej, frågetecken. Ja, precis. Men det är en bra fråga och vi ser väl att baslinjeinventeringen har två syften. Det ena är ju att faktiskt skapa en referensnivå för de målparametrar, projektparametrar, de aspekterna
av biologisk mångfald som man ska leverera under projektet. Det kan vara tre, det kan vara fyra, det kan vara fem olika aspekter. Det väljer man själv. Men det ska vara de mest relevanta aspekterna av biologisk mångfald i det aktuella beståndet som man jobbar med och som man ska utveckla. Så att det är ett syfte. Och det andra syftet är ju att man tar fram ett underlag för en ekologisk värdering som sen ska finnas med i prissättningen. Att du får en högre relevansfaktor i områden som har särskilt goda förutsättningar att kunna leverera. Då har Malin skrivit en fråga här. Ser ni någon risk med att ett system för biokrediter kommer att styra mot enklare, billigare insatser? Och med att ha en hektar naturvårdsåtgärd är lika med en biokredit? Nej, men det tror jag väl kanske inte. Det ska ju fortfarande vara, det kommer bli så att det finns köpare av biokrediter som kommer kunna sålla och som kommer kunna aktivt välja projekt som passar in i deras egen hållbarhetsprofil på olika sätt. Jag tror att det kommer att finnas en kvalitativ utsortering där och jag är inte så jätteorolig för det faktiskt. Nej. Sen har vi fått en fråga här från Stian som frågar just om de här potentiella köparna och hur vi får med dem. Och det svarade ju du på Martin, tror jag, efter att Stian skrev sin fråga. Men det vill vi verkligen göra en efterlysning. Potentiella köpare behövs in i det här arbetet. För det blir ju ingen marknad utan köpare i ett sånt här system. Så det kan vi flagga för. Och är inte ni köpare, alla ni som sitter här, så kanske ni känner någon som är det, som skulle vara intresserad av att vara med på den här resan. Och förlåt Martin, du ville säga något? Nej, jag vill bara understryka precis det och att vi är öppna för att vi vill få in intryck och inspel från företag så att vi kan också designa det här systemet på bästa sätt utifrån de behov som finns utför. Så att det är en tydlig inbjudan till företag där ute som vill engagera sig mer som köpare. Finns det planer på att rulla ut det här i de andra nordiska länderna? Frågar Stian också. Det finns inga aktiva planer på att göra det, men om det skulle visa sig att det finns ett stort intresse i våra grannländer så är vi inte emot det förstås, utan då det tycker vi är intressant. Vi har ju börjat i Sverige av naturliga skäl, men givetvis finns det jättegoda förutsättningar i exempelvis Finland, men även kanske Norge till viss del, också att jobba med biokrediter. Scott har ställt frågan här. När släpps krediten? Det var lite oklart i ditt projektflöde. Är det redan år noll? Är det efter 5 år när resultat kan visas upp? Ja, men utifrån den exempelmodellen som jag beskrev så sker den första frisläppningen efter en godkänd valideringsrevision av tredje part. Och sen är det vårat rekommenderade frisläppningsintervall är ju att vi har årliga frisläppningar för att kreditfirman får, det blir en årlig betalning som tillkommer. Perfekt. Malin har ställt en fråga här. Hur kan en skogsägare som redan skapat en varierad skog med höga värden ta del av det här? Det är inte aktuellt, va, på grund av additionalitetskravet. Det får man ju titta på från fall till fall givetvis då, och vad det är för formell klassificering på det området som gäller. Är det så att finns det handlingsfrihet hos skogsägaren som kan aktivt välja att avverka en skog, då är det väldigt tydligt additionellt om man då aktivt gör ett val att istället producera biokrediter. Finns det ingen handlingsfrihet av olika anledningar, lagen och säkerhetskrav, så blir additionaliteten mycket, mycket otydligare för den som ska finansiera projektet. Är det här främst för svenska projekt eller kan det vara aktuellt för projekt som tropisk regnskog också, undrar Anja. Alltså rent globalt kan man ju säga att det här är ju inte det enda initiativet som finns för biodiversitetskreditmetoder, utan det finns en uppsjö av olika metodiker. Det finns de som är specifikt inriktade på de utmaningar och
de risker som finns i till exempel många utvecklingsländer i globala syd. Den här standarden, den är ju specifikt anpassad för våra förhållanden i norra Europa med ganska låg risk kopplat till exempel urfolk och lokalsamhällen som är en jätteviktig fråga i globala syd. Ser vi att det här bara ska handla om skogsbruk eller kan det vara andra delar av naturen också där man kan utveckla biokrediter? Undrar Ella. Väldigt relevant fråga tycker jag. Jo, det är verkligen det. Och, alltså, i dagsläget så är det ju fokus skog, skogliga miljöer. Vi får väl ta oss an den här frågan löpande allt eftersom. Alltså det är ju ett stort jobb med att bara designa ett sånt här system för skog. Och vi är ju ett skogsland i Sverige. Det finns väl goda förutsättningar att jobba med biokrediter i skogen, anser vi av olika anledningar. Men jag menar, teoretiskt sett så är det inget som hindrar att man i framtid det kan utvecklas marina krediter eller att det är jordbrukslandskapskrediter eller vad man vill. Vi tar en sista fråga här från Bertil. Sen har vi några frågor kvar och de får vi hantera tror jag den 18 april istället. Men Bertil undrar, hur fungerar krediten när skogsfastigheten byter ägare? Om nya ägaren har andra planer än biokrediter? Ja, det är en jättebra fråga och det här jobbar vi ju nu med att ta fram avtalsmallar och avtalsmodeller som ska kunna täcka in för just den här risken som målas upp. Och ett sätt är ju att använda ett specifikt en arrendeform, ett belägenhetsarrende, där man aktivt har en inskrivning i avtalet som handlar om att vid ett ägarbyte så ska man som arrendator till exempel ha rätt att skriva in i fastighetsregistret ett projekt. Så tanken är att det här lägenhetsarrendet som avtalsform ska kunna skapa goda förutsättningar för att ja, eliminera den här risken helt. Ja, hörni, klockan är snart slagen. Den är 9:29 och det var några frågor som var kvar och jag uppmanar er alla att om ni inte kan vara med den 18 april som ni kommer att få en inbjudan till så mejla Martin eller mig så ska vi försöka besvara alla frågor som kommer in. Och som sagt, fundera på, skulle ni kunna vara en del av den här utvecklingen på något sätt? Då kan ni också kontakta oss. Vi står med öppna famnen här just nu. Vi behöver vara många som samskapar det här framtida systemet helt enkelt. Så vi vill tacka alla för ert deltagande och så hoppas vi att vi ses här efter resan. Tack så mycket. Hej då! Ja, tack från Välfärdsforum också. Ha det bra!